fruktansvärt att gängkriminella som det verkar återigen agerar på ett sätt som riskerar andra människors liv. Och den här gången var det barn som lekte. Oerhört tragiskt, framförallt går mina tankar till barnen och familjerna. Men fler poliser hjälper, det ökar tryggheten med en polisiär närvaro. Så det vill jag fortsätta bygga ut, och det är min viktigaste uppgift som inrikesminister att se till nu att varje halvår så levereras det flera hundra nya poliser som tar anställning runt om i Sverige. Men polisen behöver också nya verktyg att komma åt de gängkriminella, att angripa gängkriminaliteten från alla håll. Och sen måste kommunerna och staten göra mer för att bryta nyrekryteringen till gängen. Ja.